tecken att det är dåligt spel. Vad gör vi då? Vi går till en ny form och det är slow motion-spelet som kommer nu. Mamma, det här är kul! Slow motion-spel! Det händer inte så mycket. Jag älskar det här. Och det är mål. Det är gycklarna som gör ett mål. Så vi har alltså gråbröderna 0, brunbröderna 0 och ett med det. Och gycklarna 1 också. Så ställningen är 1-1-0. Och kör vi igen. Gråbröder, kom igen. Nu klarar vi! Woho! Det här ska jag lägga på YouTube. Och brunbröderna gör mål trots allt. Distraktionen hjälper inte. Det är 2-1-0. 2-1-0! Det är snart faktiskt för halvtid. Jag har lyckt på skolan. Det är röda. Man ska skjuta. Man har gjort ett speciellt mål när man får en speciell person. Då ska man skjuta upp en hund. Nej, det är byxor där eller? Det är pinsamt. Det var väldigt dåligt spel, det blev faktiskt utvisning. Så att gråbröderna kör med en man mindre nu, tyvärr ett tag. Du får be tre Ave Maria och bikta någon i publiken, tack. Och bikta någon i publiken. Bikta. Du vet vad det innebär. Fräls någon. Nej, det är mål, det är mål. Brunbröder 2, gycklare 1, gråbröder 1. Gycklare gör mål! Ja, det blir repris på det där målet. Kan vi se en repris på målet, tack? Vi missade lite här, nämligen. Är det repris? Är alla med? Alla med! Det är väldigt svårt. Och det blir mål igen, så gråbröderna får tre mål. Tre mål för gråbröderna, två för brun och ett för gycklarna. Gycklarna! Måste avbryta!